Hej kära syster. Hur mår du? Jag och min familj mår jättebra. Vintern har äntligen tagit slut. Och det blir ljusare och ljusare ute. Förra helgen var vi bjudna. På Alis kompis födelsedagskalas. Alis kompis heter Edvin. Och fyllde 5 år i lördags. Kalaset började klockan 14.00. I Sverige är det jätteviktigt. Att man kommer i tid. Så vi var där redan klockan 13.55. Edvins föräldrar hade hyrt en lokal. Och hade kalaset där. De hade gjort lokalen jättefin. Med många ballonger och girlanger. På kalaset kom det ungefär 10 kompisar till Edvin. Och deras föräldrar. Så det fanns många personer i lokalen.
alla Edvins kompisar. Hade med sig en present till honom. Ali hade köpt en bok till Edvin. Som han blev jätteglad för. När Edvin hade öppnat alla presenter fick vi äta tårta och bullar. Det var Edvins pappa som hade bakat. Och de var verkligen supergoda. Efter tårtan började alla dansa. Oj, vad roligt vi hade. Sen gjorde vi också några lekar. Som är vanliga att göra på svenska barnkalas. Som till exempel fiskdammen. Kalaset slutade klockan 17.00. Och då gick vi hem och vilade. Nu måste jag sluta. För vi ska äta mat. Saknar dig. Hälsa mamma och pappa. Många pussar och kramar. Fatima.